Alltså när jag satt med mitt fototeam på flygplanet från Stockholm till Tel Aviv så hade jag ingen aning om vad det skulle bli för bilder. Vi hade bara hittat två personer som vi hade bestämt en träff med. En av de personerna var denna mannen. Så detta är alltså den första bilden som jag tar den första dagen i Jerusalem. Så det var ju väldigt tumultartande. Och dessa två män hade jag tänkt att fotografera med byxor på, med jeans och bar överkropp. Och precis när jag ska fotografera den här bilden, min assistent står och belyser med en liten projektor här, den otroligt starka, klassiska förföljelse-terrortexten. Om en man ligger med en annan man så ska han dömas, som en kvinna så ska han dömas till döden. Och när vi ska ta den här bilden, då tittar de på varandra och de har aldrig träffats. Och så säger de, hon där, hon är konstnär, hon är från Sverige. Hon har aldrig varit i Jerusalem. Låt oss ge henne en present. Och så bara klädde de av sig och la så här. Och då blev jag ju så rädd såklart så att svetten rann på ryggen. Och vi fick jobba väldigt fort. Var befinner du någonstans här? Den här bilden är ju tagen precis. Det här är muren till den gamla staden i Jerusalem. Och det här är under påsken. Så att det här är, tror jag, dagen före skärtorsdagen. Det rör sig väldigt mycket folk. Det är mycket stora ortodoxa judiska familjer som vandrar med barnvagnarna i mörkret här. Så att vi fick stå på vakt här, mitt fototeam och jag, att ropa på mig och säga, hallå, nu kommer det någon. Och då på med kläderna. Så att det gäller ju att jobba väldigt snabbt. Och jag vill ju inte att det ska bli att de ska upptäcka det här. För inte det att man blir fängslad, men jag skulle kunna få en religiös mobb efter mig som skulle vara väldigt otäck och obehaglig. Men efter den här bilden var tagen, då satte vi oss ner och de som följde med ner på resan och vi började chatta ut på de här nätsajterna i Israel och försökte hitta. Då hittade vi både palestinier, israeler, judar och muslimer. Och det var ett fantastiskt arbete, så att jag hade inte kunnat åka ner ensam och ta de här bilderna, utan jag behövde verkligen några som jobbade hela tiden med chatten, min assistent som hjälpte mig med all teknik, så att jag bara kunde fokusera på bilderna. Och jag var bara nere i 2 veckor. Det var allt jag hade råd med. En del kanske tror att en sån här utställning kommer till att man sitter och häckar där nere i ett halvår. Men det är ju ett enormt researcharbete innan ändå. Liksom. Att jag måste ju läsa väldigt mycket. Jag har läst Koranen, jag har fortsatt och försökt läsa Bibeln. Och jag har liksom läst litteratur jag får verkligen inte glömma historien om Jerusalem med Karin Armstrong. Som har varit liksom kanske hon som har fått mig att verkligen åka ner till Jerusalem för första. Att hon har beskrivit staden väldigt fantastiskt. Varför var det viktigt att vara på plats? Jo, för mig var det väldigt viktigt att åka just till Jerusalem och vara på geografiskt rätt ställe. Jerusalem är en symbolisk plats för väldigt många. Där de 3 stora abrahamitiska religionerna möts. Alltså kristendomen, judendomen och islam. Där möts de, i denna stad. Och att fotografera det där och inte arrangera de bilderna i Stockholm gör ju att bilderna laddas av den religiösa stämning som ändå finns där. I denna alltså gamla staden i Jerusalem, en väldigt liten yta. Små, små gränder, väldigt, väldigt mycket folk. Och de som reser dit under påsken är väldigt mycket där för sin tros skull. Så det var ju en väldigt tät stämning. Alltså minareterna gör sina utrop. Samtidigt som man ser kyssande kristna kvinnor som ligger på marken och kysser golven. Stenar som Jesus har rört vid. Alltså det är väldigt liksom. Staden står ju både stilla och känns framåt. Och där en kritik säkert då kommer. Där man säger att när du tar homosexuella, transpersoner i den här miljön så kränker du
deras uppfattning, den religiösa stämningen. Precis. Alltså jag vet ju att väldigt många religiösa människor kommer tycka att det är väldigt fräckt och kränkande att jag har tagit de här bilderna. Att jag har släpat in alltså de homosexuella och transpersonerna in. Jag har inte släpat in dem utan vi har mötts där. Men det är ju så också att jag och mina homosexuella vänner är ju väldigt kränkta. Även om vi har fått väldigt bra rättigheter i Sverige. Men vi är också kränkta. Lika länge som Bibeln och Koranen har funnits så är vi ju kränkta av de här böckerna. Så att det är ändå bara 15 bilder. Så jag hoppas liksom att de här 15 bilderna ändå ska skapa en slags dialog, en diskussion om vad gamla religiösa skrifter gör med vissa människor i ett modernt samhälle. Det beror ju mycket på med bilden om du uppfattar de som är med på bilden som homosexuella eller som muslimer eller som judar. Och det påverkar bildens tolkningen av bilden. Men också att fotografera i just staden Jerusalem om HBT-frågor blir ju för vissa människor en annan laddning också. Alltså Palestinakonflikten. Och till exempel, här är en bild som då kan tolkas som att jag lägger mig i Palestinakonflikten. För här ska ju då se ut som att det är en israel som tvättar fötterna på en palestinier. Och bilden är ju taget i ett kebabkök också i den gamla staden Jerusalem. Men för mig är det ju också det här att den här utställningen handlar om homosexuella och transpersoner och deras relationer med varandra. Och det är så att israeler, finns israeler i Jerusalem som hjälper andra palestinska homosexuella att komma igenom gränsen för att besöka Open House, alltså den organisation som hjälper homosexuella i Jerusalem. Det finns öar av grupper av människor där man hjälper varandra också. Det är ju det jag vill visa med den här bilden. Det är för mig en kärlekshandling. Och jag vill verkligen inte att den ska kännas som att jag ska ta ställning i en konflikt. För det ingen av de här bilderna hoppas jag ska göra det. För att det här är en utställning om de tre religionerna och HBT-människor. Men jag tror också att för en heterosexuelle, det är ju faktiskt så att vi lever i ett land där den homosexuelle har fått väldigt mycket rättigheter. Vi får ingå äktenskap och vi får göra närstående adoptioner. Men det finns också väldigt nära oss, grannländer eller lite längre bort som har det väldigt svårt. Så att då blir det liksom att man också börjar tänka globalt. Vad händer i de andra länderna? Men om man är heterosexuell så kan det vara svårt att förstå att homosexuella eller HBT-människor faktiskt lever i en helt annan värld, lite utanför samhället. Och det är möjligt att är man en homosexuell lesbisk kvinna som jag så är jag ju liksom präglad av HBT-kulturen. Att vara en minoritet, även om jag har det väldigt bra i Sverige och i Stockholm, så är jag ju ändå en minoritet ändå som inte riktigt har... Jag menar, vi har inte kommit dit än så att man behöver använda ordet heterosexuell eller homosexuell. Men jag kallas ju till exempel som för homofotografen. Eller homokonstnären. Och vem fasen säger att Tom Wolgers är en heterofotograf? Alltså det här är ju så... Där ser vi ju liksom hur vi delar in hela tiden. Och, men för många kommer de här bilderna vara besvärliga. Och på det sättet är jag en besvärlig konstnär. Jag ställer till det på det sättet att folk blir upprörda och en del blir kränkta, en del jublar, en del gråter, en del skrattar. Men jag vill ju liksom skapa en reaktion. Jag vill liksom att ni ska tänka. Jag kan känna själv, när jag provoceras av konst så blir jag ofta så glad efteråt. Först kan jag bli sur eller arg. Jag vet, första gången jag såg Cyrano så var jag otroligt provocerad. Jag såg History of Sex, jag tyckte liksom, vad fasen. Men sen så tog det några år och sen, jag älskar ju Cyrano nu. Jag tycker hans bilder är fantastiska. Och spännande liksom sådär. Så att det är bra att bli liksom provocerad också. Men jag tror inte man kan
exempel, jag upplever mig inte som provokatör. Många ser mig som provokatör, men jag uppfattar mig inte som provokatör. Och de som känner mig privat vet att jag inte är särskilt provokatör. Alltså att jag är egentligen ganska mesig och ganska blyg på ett sätt. Utan det är ju ämnena jag tar upp som är besvärliga ämnen. Så jag är mer en besvärlig konstnär som stökar och bökar. Ibland har jag upplevt, jag använder ju homosexuella modeller eller transpersoner, HBT-människor som mina fotomodeller. Det är väldigt viktigt för mig att det är inte vem som helst som är med. Det har av två anledningar, dels för att en homosexuell förstår precis vad jag håller på med. Jag behöver inte förklara någonting. Och folk vill verkligen vara med, liksom vara med i någon slags projekt, ett konstprojekt som förtydligar något förtryck som finns. Men, och det är oftast lättare att hitta män. Ibland, enligt tradition, så är det ju så att kvinnan har ju ett annat läge på något sätt. Vi har ett annat förtryck mot oss och dessutom var lesbisk. Men en bild som jag har tagit som är väldigt stark, det är ju två lesbiska kvinnor som kysser varandra i gravkyrkan. Och den här platsen som de kysser varandra, det är en av de heligaste kristna platser. Det är alltså där Jesus plockades ner när han plockades ner från korsfästelsen. Där de tvättade honom ren och smörjde in honom med oljor. Och där samlas tusentals av människor varje dag. Tusentals. Man tar dit små fotografier, man lägger dit näsdukar, kanske en tröja och får kraft eller något helande och tar med sig hem och så. Och det är klart att det har funnits lesbiska kvinnor där förut. I århundraden, i 2000 år har det gått lesbiska kvinnor hit. Och då att förtydliga det på något sätt med kyssen, det blir väldigt vackert, tycker jag. Och man ser en reaktion? En liten reaktion på kvinnan där som tittar. Och du vet, det här går så fort. Och det är så fantastiskt med fotografiet som ändå kan liksom se. Där var en kvinna som tittar lite. Hon undrar nog, vad händer? Och sen finns det ju en annan bild som är tagen på två lesbiska kvinnor här. Om den orena kvinnan. Alltså i Gamla testamentet så står det att kvinnan är oren efter sin menstruation. Och när hon föder en pojke är hon oren i 7 dagar. Och när hon föder en flicka så är hon oren i hela 2 veckor. Och man får inte vara nära sin man, man kan inte sova i samma säng. Och på något sätt så känns det också den nya lesbiska, uppkäftiga, feministiska kvinnan som också nu träder fram på något sätt. Men den här bilden med Sodom-berättelsen, den är ju, kan ju använts mot homosexuella för att berätta att det här är liksom tecknet på homosexualitet. Men det är ju också ifrågasatt väldigt mycket. Om han egentligen pratar om att Sodom-berättelsen, både i Koranen och i Bibeln, handlar om främlingsfientligheten. Ja, det här är ju en av mina kanske absoluta favoritbilder från den här utställningen också på något sätt. Och den här är ju tagen väldigt nära geografiskt Sodom. Det är några kilometer kvar. Vi var tvungna att stanna för att solen höll på att gå ner. Men här är Döda havet. Här är en otroligt vacker liksom sprick ner i marken som nästan skulle kunna se ut som jordens undergång. En väldigt dramatisk bild som också har väldigt mycket humor. Det beror på vem som tittar på det här, men den är väldigt upp till betraktaren hur man kan tolka den här. Men den heter Sodom, den här bilden. Och det är fantastiskt. Ni förstår kanske att vilken känsla det är för mig att få ta den i det riktiga Sodom. Mm. Oh, done with eyes, romantic and stupid, dead.